Ja, hörni. Då var det dags. För 2,5 år sedan cyklade vi till Malmö. Helt sjukt faktiskt. Och nu ska ni få se det. Woo! Hej hej! Första videon för den här gången då. Vi ska alltså cykla till Malmö. Nu är vi igång. Han har köpt cykelbyxor. Ja, Kungskurva. blöjan, just det. Den är på. Men vi har shorts över så ingen kommer se det. Nej, man har fat ass. Det där kan vi ta med. Målet var alltså att vi skulle åka idag. Nu är klockan 6 på kvällen. Alltså Jag 18. åkte då. Tyst nu. Jag kommer 4 kilometer. Men vårt mål idag är 6 mil. Det här är starten av det största äventyret som har gjorts på svensk YouTube. Större än Wild Kids som vi inte gick på YouTube, men RMM kan slänga sig i väggen. Jag fick precis reda på att mitt vatten kommer vara varmt. På något sätt har han hittat varmt vatten och får med vattenflaska med. Så han bytte alltså ut mitt kalla vatten mot mitt varma vatten. Hade gärna haft kvar det kalla, även för att det inte var så mycket. Men tack Lo. Till alla haters som bara, ni kommer inte komma utanför Stockholm. Get this fucking Kossamu! Mamma Mu ligger här. Jag skulle också vilja säga 40 minuter senare så har vi kommit ut på landet. Vi är ganska snabba. Ja. Vi är i Södertälje nu. Du, av alla tillfällen du ska filma, så ska du göra när jag står och stretchar på McDonalds. Jag har försökt stretcha, jag vet inte hur man gör, så jag bara... Det är 3 mil. Fuck, nu då. Bli... Det där var Bli! Det är 3 mil dit vi ska. Och klockan är 8:30. Så vi har typ 3 mil kvar och vi är helt slut. Ja, men det är fuck armarna också. Nu gör du igen. Du ska filma mig. Han har filmat mig en gång jag touchar. Ska jag filma mig varje gång jag touchar? Ska det vara hela videon tycker du? Bara man klipper jag och touchar. Har du några stretching-tips? Nej, jag testar ju ont. Gör tills det gör ont. Är det ditt tips? Nu är det dags igen. Dag 2. Dag 2. Jag är glad. Jag har adrenalin. Det är orimligt fucking varmt. Det är helt sinnessjukt. Alltså, typ 26-27 grader. Fuck vad jobbigt det här kommer bli. Helvete vad jobbigt det här kommer bli. Rumpan gör jävligt ont. Och kanske viktigast av allt. Idag känner vi att vi är tillräckligt långt från Stockholm så nu kan vi köra full oss bara cykelbyxor. Så nu är vårt mål att ta oss till Nyköping typ idag. Typ inte Nyköping, typ precis innan. Sverige är ganska fint. Vi har ett problem. Vi kommer liksom inte ha en matbutik förrän 14 imorgon. Det är om 20 timmar. 22 timmar. Så vi måste köpa mat nu och det är så här 25 grader. Vi har ingen kylväska så vi kan inte ha någonting kylt. Middag tänkte vi äta pannkakor. De kommer hålla. Pannkakor med Bobs sylt. Sen har vi försökt brainstorma här. Vita bönor, baguette utan smör. Sylt. Baguette med sylt. Frukost, ja. Sylten kommer vara jättegod imorgon. Kan göra skagen toast. Sagaröran, den kommer hålla imorgon. Nej men om vi räkor. De kommer också hålla imorgon. Ja. Ja nej, men så det är lite ett dilemma vi har nu. Vi måste också ta oss 3 mil till och klockan är 4:30. Appetit alltså. Jobbig grej. Jag är så hungrig nu, jag måste kunna köpa något. Du får tänka på maten så länge. Jag ser ut som en cyklist. Jag glömde bort mina byxor. Jag ska ha den här på så man fattar hur jag har med byxorna. Ja, vi har slagit upp ett läger här utanför Ica i Vagnhärad. Lås sin köttbullsmacka. Vi är glada och ruinerade. Fuck vad dyrt det blir. 330 spänn. Ser ni vad det här är? Vad är det? Det är på ett hotell. Det är dags för vår första natt ute vid den här fina utsikten. Fantastiskt god. Där vi har ett hotell. Man måste bygga själv lite med service kan jag tycka.
Framförallt när man bygger det så har man också som står och filmar och kommenterar. Som inte hjälper till utan som bara står där och gör content och som sa citat: jag måste vlogga innan jag hjälper till. Jag kan filma det medan jag gör det. Ja. Känns det att bli filmad? Börja. Hallå, börja. Folk kollar på dig. Ja, och så sätter man i pinnen ner i marken. Just det, så är det. Man ska väl ha så här. Och sträcka ut det, så exakt. Så. Bra. Nej, nu klipper vi tills det är klart. Så klipper ni se det ut. Tagning 2. Lo klarade på första gången. Vi måste ju tänka på the Jag production ligger value. Lo i tältet. Jagar myggor bland alla våra väskor. Alla våra kläder. Alla våra ute. Det är som Öst- och Västtyskland här emellan. Jag tycker det är en jättedålig liknelse. Ja, jättefint ute. Kan se runt om här. Har du låst din cykel? Den är låst. Så, god natt. Men jag och Lo ligger alltså... Han ligger där. Och jag ligger här. Vi har alltså... Jag ligger ut med armen så har vi 5 centimeter. Jag orkar inte. Mellan varandra. Det är en mygga där. Myggor där inne. Och det... Det här kommer vara hur jag får ner tältet. 12 nätter. 12 tar jag kvar. Vi är inte ens i Nyköping. Imorgon. Filmar du mig eller dig? Nej. Det var mig. Det är imorgon. Och vi ska äta baguette med varmt smör. Som jag har typ sovit på hela natten. Här är den. Ja. Jag var mjukt den var. Ja. Ser jättegott ut. Vad gott. Ta ut ena benet först. Så här. Tack för att du visar fina bilder på min cykelbyxor. Det står en kamera här utanför också. Wow! Så, perfekt. Är du redo? Ska filma nu? Ja. Ska vi dra? Vi har ju tagit det optimalt och trappat in med skogen. Nu är det dags då. 3:e dagen gilt. Yes. Jag tror ju på att teorin att det här är värsta dagen rumpmässigt. Nej, men man är ju en stark man så att det här är inga problem. Jag ursäktar då bildkvaliteten. Det här är en av de mer charmiga viewsen av mig. Man ser mig torka ur smör ur en väska som har... Vi hade ju då lite för mycket smör va? I den här förpackningen. Som smälte. Och den sprack. Och det ser ut... Nu får jag inte upp förpackningen här. Men det är som smält glass kan jag säga. Jag har aldrig sett smör i det här. Det här är liksom... Det är som att du skulle köra smöret genom en kärnreaktor. Så ser det ut. Vi ska få stå på pizza. Update, still going strong här. Köpt lite nytt papper. Hade inte plats med allt så gav vi iväg till någon trött pappa. Inne på den 35:e minuten typ. Sugen på den här pizzan just nu alltså. Jag är inte speciellt så. Jag har lite... Du är lite mätt för allt smör du alltså. Vet du vad jag lyckas med? Jag fick bort all smör. Eller 70%. Nu ska vi åka till Babba Ghetto Pizzeria i Nyköping. Inte sponsor men vill bli. För att då har vi råd med det vi ska äta där. Nu äter vi pizza. Ja. I Nyköping.
enligt en karaktär som vi träffade på pizzerian så är det här den bästa pizzerian i Nyköping av de fantastiskt. Så att det är... Hur tycker du pizzan smakar? Den var helt okej. Välkommen till The City of Nyköping. Oväntat fint här ändå. Jag vet inte. De får till det, alla småstäder. Backa! Tut! Den kommer gå i stödet. Ja, vi står här i Kvarsebro. Nordvik jävla riktkapitalister här. Med kanoner. Vi är fucking kanoner in till den största villan jag sett i mitt liv. Sen har vi fin utsikt. Nej, life is good. Jag har aldrig varit så här skönt cyklat tror jag. Nej, vi har För en gång skulle jag känna att vi förtjänar det här för 3 dagar. hittat ett campingplats. Här precis. Precis här vi kan... Nej, det är ett naturreservat 10 meter bort som vi tror slutar här, kanske. Om det inte gör det, förlåt Östergötlands län att vi övertrampar. Vi är också i Östergötlands län nu. Just det. Vi klipper in en cool bild där. På du vet, Där. min timing där klipper vi in. På den där vi är fan på skylten. Vi hade gått till ett ställe. Nu har vi bytt plats. Vi är ute på en sån här ställe. Det är sten så vi kommer inte kunna sätta fast vårt tält. Det blåser ingenting så det är lugnt. Nej, det gör ju inte det. Och domhjälp. Han bara, jag måste uppdatera tittarna. Jag försökte hjälpa honom, men han lyckas inte få in pinnen i hålet. Så det fanns ingen poäng att jag skulle komma för en Nej, snurr. jag behöver din hjälp att få ut pinnen i det andra hålet. Det är svårt med en hand, du vet. Oj, nu åkte den ur. Du drar för långt. Du får sönder den. Hur Inte smakar jag med en smutsig kaffe och äter typ samma mat som igår i och för sig. Jag äter... Nej! Där ramlade kaffe. Jag äter halvt genomsteg så här ett halvfarlig bacon som man typ kan få lite salmonella, men alltså actually lite så här på gränsen till att man kan... Förhoppningsvis är det inte så här dansk gris in disguise, det är så svenskt på den, men det är också från Lidl. Sen har vi hallonsylting. Jag är mest glad att jag fick blodpudding och blev genomvarm. Först stekte den på i all oändlighet och den blev verkligen inte varm. Men sen så bara drog jag upp den här och bara... Vilket egentligen inte är så bra på pannan. Men jag tänker att jag bryr mig inte. Ja. Den ser helt okej ut där under. Så det är... Det finns ju en fantastisk sak med att matbutiker och sånt är inte lika vanligt här. Ute i skogen. Vi har ingen matbutik först i Norrköping. Det är 5 mil. Vi har en vattenflaska med 1,5 liter kvar. Vi åt upp... Han åt upp de sista bullarna. Och jag åt upp de sista gifflarna. Efter det så har vi 2 renklämmor till frukost. Och en halv baguette. Så en fjärdedels baguette. Och 4 protein Mars. Och det är 5 mil till Norrköping imorgon. Det här blir vår största prövningen. Hallå, oj då, där var ni. Ja, jag ligger här bakom Berlinmuren som jag har byggt. Hur går det? Det var jättedåligt. Vi var jättefakt och vi kan vara... Det här är faktiskt överlevnadssituation. Det här är som Robinson. Min telefon har rakt av. Och... Alltså verkar ha pajat till. Vi får fan 5 mil från Norrköping. Vi får fan ingen vatten och vi får fan ingen mat. Nu äter vi upp vår sista mat. Faktiskt. 5 mil.
Likea om ni vet att vi ska överleva och dislike om ni vet att vi ska dö. Så vi behövde ju mer vatten. Vi har ju knackat på ett ställe. Jag gick inte med in. Henry står där borta. Jag har frågat efter vatten. Och det tar en stund så jag tror typ att vi kommer få det. Det hade varit nice. Vi behöver verkligen 1,5 liter till vatten. Nu kommer han med vatten. We have water. Hoppas jag. Helt okej kallt också. Jättetrevliga. Det var rätt att ta pensionärerna alltså. På våra vattenflaskor. Nu är också den här tom. Mm. Vad gott. Vi är på en färja nu. Ja, bilfärja. Precis en halv minut från att de åkte. Back de bilarna. We are going to the store. Så nu är vi på väg till... Som sagt, vi cyklar hela vägen till Malmö. Jag är nu en stolt ägare av en Motorola Moto 32S. Välkommen till vår Unboxing! här inför den här nya telefonen. Ja, Vi tog oss till Norrköping med så här 20 minuters marginal. Ja, så nu är en Moto E32S sleek stylish design. 90 Hz. Och vi har 10 svettsvampar. Tack för det. Jo, vi ser. Det är vad du kommer behöva leva med. Oj. Oj, oj, oj. Den låg direkt. Så 1000 spänn. Hur gör man här? Man drar upp den här. Jag fattar att det är lite svårt. Den var inte inpaketerad. Så här gör inte Samsung kan jag säga. Nej, det var inte satisfying. Jag tror det skulle vara satisfying. Det här är satisfying. Vad fin den är för att vara det priset. Den är faktiskt ganska... Den känns bra. Den startar direkt också. Det här är som Batman. Alltså det här är så fan... Nu fixar han Touch ID på vår eller din 1100 kronors telefon. Det här är faktiskt coolt att man får det här på 1 och 1. Vänta. Yes! Om man klickar rätt på knappen, det här är ju på knappen. Ja. Då kommer den ju också läsa av filmen direkt. Ja. Jag tror inte den var så snabb. Den gör det direkt. Vad är din recension av den här staden då? Fingermässigt typ 8 av 10. Känsla typ 8 av 10 också. Vi är bara här 10 minuter, men jag känner att folk är lugna. Jag ramlade inte medan jag frågade. Nu är den helt illa här. Oj då, jag hoppat lite grann. Oj då. Jobbigt varje. Jag fick inte söka i Maps, då gick den helt bananas. Han har 2 mobiler nu. Tog upp den här, tog upp fel mobil, tryckte på knappen, startade och så bara här är ju trasig, jag har ju en ny mobil. Oj då, det var gamla mobilen. Den fungerade. Så nu har jag en S10 med skotthål i och en Motorola på 1 och 1. Jag önskar att jag kunde mercha de här och sno processorn från den. Men det kan jag tyvärr inte. Så nu har jag liksom... Här i Norrköping så har vi hittat hällristningar. It's like från bronsåldern. They were like many apmänniskor and they stood here and they wondered what should I write? I will make a boat. Very bad boat. Here we have a boat. Have they made here? Here it's like the peace second. Wow, they made peace. Wow, shit. They didn't have any war. I think Ringo Starr was here. Really cool. This is like a flower or a wheel. I think it's on a boat, you know.
It's a boat wheel. Yeah. The wheel is on boats. Really famous thing on boats. Yeah, but the ratt. The rat on the boat. Yeah, they really had rattar on the boats at that time. Or maybe they made boats after the ritningar on that one. So that is not a boat. That now. What did you say? De åkermark kring de Herbro brukades redan under bronsåldern. Man odlade... I don't fucking care. How did they write the sun down when you can't look at the sun? How did they like... Do you don't think it was a sun then? It says here it was den livgivande solen. Vi har hittat ett ställe nu. Klockan är 10 så vi ligger lite efter. Det är på betesmark där borta. Så en kossa förut, men det var ett tag sedan. Ja. Det är hjulspår här, förmodligen på en traktor. Men med tanke på hur överväxt det är så tänker jag att ingen har kört här på några 100 år. Det ska regna. Vi har ett sommartält som helt ärligt kanske inte riktigt har regn så bra. Och vi börjar känna lite regn nu. Så vi känner att vi kanske måste börja. Ja, så ta bort faran. Ja, då har vi äntligen fått upp tältet. Det börjar regna och mer. Jag är så orolig för tältet. Jag tror att det inte kommer hålla. Vi kanske vaknar upp med en vattenpöl. Men då ligger jag i alla fall inne. Det är jättetrångt men också mysigt. Och ja, om vi överlever och inte drunknar så får ni förmodligen en till uppdatering. Ja, nu har vi haft en av våra värre natter. Med önskar att jag kunde beskriva min ångest jag hade i natt med ord. När Lo låg och sov, klockan var 2 och det spöregnade, eller det hade börjat spöregna. Jag kände att det började regna från taket i tältet. Jag kollade och att det skulle regna 9 millimeter klockan 5. Jag kände att det här gånger 3. Det kommer bli översvämning här inne. Och Lo bara, jag var klockan 6 och kände att det var lite blött. Och jag hade liksom en pöl. Jag har en pöl bredvid mig. Med typ så här mycket vatten. Som liksom har byggts upp. Vi kommer behöva ligga kvar här i typ 4 timmar innan det har slutat regna. Det är inte det så här mest optimala stället att vara när det regnar. Helt 20 mil från hemma i ett tält. I hjulspår. Vid en åker. Ingen inne matbutik. Vad ska vi äta? Alltså hur ska vi göra? Jag kan nog inte förstå hur blöta de här är. Det är de blötaste byxorna jag har hållit i mitt liv. Alltså de är inte blöta. De är liksom, de är verkligen vatten. Nu börjar det regna. Och det är 17 myggor här inne. Det är så bra dukat! Vi kommer inte dö här inne. Det bara fortsätter regna. Det regnar och ska regna i 5 timmar till. Det är som att vi är nedfrysta. Man vet inte vad klockan är. Jag kan ju meddela att vi är kvar här. Det är typ, klockan är typ 3. 3:30. Det kanske slutar regna vid 4-5. Allt är blött. Det är jätteblött. Våra powerbanks är borta. Det regnar fortfarande in. Det är massa insekter här. Det här kommer blurras helt. Här är vårt bohag. Ni ser förmodligen ingenting just nu. Trasiga glasögon. Papper som är blött. Det här är bara personal use. Giffels. Min baguette. Den är inte så torr längre. Ja, nu har vi tagit oss ut här. Jag känner att vi båda så här. Jag har inga strumpor. Jag står med hälarna i en... jag orkar inte. Man kan inte gå in på en pizzeria. Göra sig i ordning för att ta sig iväg igen. Så. Fuck alltså. Vill du hoppa in och packa in och ska?
Luleå. Ett av de få ställena vi kan sova på. Barding, skjutbana. Hur fel är det att sova på en skjutbana? Vi får nöja oss med ett däckunderlag idag. Och vi har tänkt mycket på vilken position vi ska ha det i. Vi tänkte ha det diagonalt. Är det bättre eller sämre än att sova i spöregn? Jag tycker Linköping är en svår stad. Men Linköping, det har inte så hjärtat på samma sätt. Vi ska få vara inne Överlyckliga, vi är lite räddade. Hur länge har du bott i vildmarken? För länge. Vi är ett med naturen kan jag säga. Jag lyckades alltså starta larmet när jag skulle hämta en dipsås. Glöm inte att bära hjälm när ni cyklar. För annars blir det till så här. Till alla som någon går felbundat att så här får ska stanna över hos dem. Tacka nej. Ja, det som kan hända var att turet tar slut här. Och då är det en privatmark. Jag är fortfarande osäker på om det är lagligt. Men det kan vara att det är det. Så skjut fortfarande med en sjö som man bara inte ser andra kanterna. Glad midsommar då. Jo, midsommar. Är såsen så god här som de säger? Det här tältet är så fucking varmt. Ja, En termometer. Yes, för det är säkert 40 grader. det börjar ändå kännas så här, inte helt omöjligt. Jag känner att det är final stretch nu. Ändå. Ja, men lite så.